Petters och Lottas sagolika jul. En magisk dansföreställning från Kungliga Operan. Nötknäpparen kan avnjutas juldagen 16:20 i ettan. Och så det är en ballettföreställning som ni bara inte får missa. Nu ska jag berätta någonting för er. I det här ögonblicket så går jag faktiskt ut över hela Europa via SVT:s nya satellit. Ni som finns i Italien och England och Frankrike, vad det nu är, ni vet ju det. Så jag passar på, om ni lyssnar och tittar nu, att önska er också i försingringen en mycket god jul. Traditioner, ja. Traditioner på julen hör ihop, det vet vi. Och det är så kärt, så kärt. Här ska vi bjuda på en till. Jag undrar om ni minns Berra, 7 år. Han som så väldigt gärna ville ha en morfar som man kunde äta grisfötter med och fiska med. Och så kunde trycka en peng i slant i handen på en när man fyllde år. Visst minns det det. Den här föreställningen har vi visat flera julaftnar. Det är den värd. Den här berättelsen om Berra som fick en morfar och som lärde honom hur man visslar.